Prendi in mano, no. Non so niente, no? Dicevo provi di no? prep, prep. Perfect. Andoli, Filma, no? Sì. Sì. Dei pochi istanti. Poi da. Jajamän, vi kör. Vi ska titta så vi har ett klartecken backstage. Där har vi en tumme, perfekt. Då kör vi, vi börjar med bodybuilding herrar, minus 80 kilo med startnummer 1. Per Nord, Team Reform Västerås, välkommen upp. Värt att notera med startnummer 4, Samir Trodi, han har inte dykt upp än. Vi fortsätter vidare, startnummer 6. Vänder vi valfri sida mot domar förbi. Och vi gör en side chest tillsammans. Varsågoda. Tack för det, killar.